Det är så uppenbart att muslimer är en utsatt grupp i vårt samhälle. Det är väldigt tydligt när vi tittar på Brottsförebyggande rådets statistik. De har konstaterat rakt upp och ner i rapporter om och om igen att det finns mer eller mindre ingen plats i Sverige där man inte riskerar att utsättas för islamofobi. Det handlar om att vi kan liksom inte bara se på utsattheten och tänka att så här, vadå, finns det inget bättre sätt att lyfta fram religionskritik på än att bränna en helig skrift? Attila Joldars namninsamling för att kriminalisera koranbränning har i talande stund över 35 000 underskrifter. Men ur ett juridiskt perspektiv är inte frågan helt okomplicerad. Jag tycker inte att det är någon särskilt bra idé att man på nytt skulle kriminalisera hädelse, som det då är fråga om, i form i det här fallet då av koranbränning. Det vore ett steg tillbaka för yttrandefriheten. Det är tillåtet att provocera. I själva verket kanske vi uppskattar provokatörer inom satir och på andra håll i kulturlivet.